14, lördagen den 29 september, nådens år 2018. Och det är nästan som man kan förnimma att Santiago är där borta vid horisonten, för det är 40 kilometer kvar och de tänkte jag knäppa här på eftermiddagen om jag får. Och nu går jag ner för den här branta 80% lutningsbacken, för jag har min sista, fjärde och sista broms. Den är till hälften uppe. Det är roligt om den höll till Santiago. Härligt fläktande. Bästa restan på hela turnén, tänkte jag säga. För det är fin asfalt. Det enda är väl att en måndag igår var det bättre vad det gäller trafik. För då var det ju söndagstrafik. Men annars så alldeles utmärkt. Buen camino.